Herre, vi tackar dig och prisar dig för din godhet. Du har varit så god mot oss. Vi får finnas till, vi får andas, våra hjärtan slår. Och vi får samlas till gudstjänst den här söndag förmiddagen. Och det är så lätt att ta allt det för givet, Herre. Men jag ber att du skulle påminna oss om hur god du har varit mot oss. Hur mycket du har gett oss, hur mycket du har gjort för oss, Herre. Öppna våra hjärtan den här stunden för ditt ord och för vad du har att förmedla till oss. I Jesu namn. Amen. Jag har predikat söndagarna bakåt om Guds ord. Om varför vi läser Guds ord i våra gudstjänster. Varför vi lyssnar på predikan i våra gudstjänster. Jag har predikat över Herrens måltid. Varför firar vi nattvard? Varför är det en del av vårt gudstjänstliv? Och idag så kommer jag predika om lovsång. Varför sjunger vi lovsång? Vi har gjort det nu en stund, vi kommer fortsätta göra det efter predikan. Så det här är nästan en av de viktigaste sakerna vi kan prata om. Och ni som har hört mig tala om lovsång tidigare i något sammanhang kommer känna igen er. Jag kommer säga samma saker och det är värt att säga samma sak igen och igen och igen. För vi behöver veta varför vi gör detta. Vi behöver veta varför vi samlas på söndag förmiddag och sjunger lovsånger till himlens Gud. Det är jättetrevligt med allsång. Det är det, men vi gör inte detta som en allsångssamling. Vi gör inte det. Det är jättetrevligt att gå på konsert. Jag gillar att gå på konsert, men vi är inte på konsert nu. Vi är inte här för att lyssna på musik. Det är något annat vi gör. Det är jättetrevligt med körsång. Det är trevligt att vara på körövning. Men det är inte det vi gör heller. Vi samlas och sjunger, men vi gör ingenting av det här andra som det kanske ser ut som att vi gör. Vi gör något annat och vi behöver veta vad det är. För varför skulle vi annars envisas med att komma hit? Varför är det värt att sitta här i en bänk eller stå i en bänk och sträcka sina händer mot himlen och sjunga för full hals? Det är många som kommer till kyrkan på söndag förmiddag och inte sjunger för full hals. Och jag skulle tro att det beror på att vi inte helt har förstått varför vi ska sjunga. Så jag tänkte försöka predika lite om lovsång. Och jag kommer försöka göra det utifrån Uppenbarelseboken 4. Och den scen som målas upp där om den himmelska gudstjänsten. Vi får se in vad pågår liksom runt Guds tron i himlen. Så jag skulle vilja be er att resa på er, ni som kan. Och har du din bibel med dig så följ med mig till Uppenbarelseboken kapitel 4. Så kommer jag läsa från vers 2 framåt. Kapitel 4, vers 2 framåt. Det är Johannes som får en syn. Och han skriver så här: genast var jag i anden. Och se, en tron stod i himlen och någon satt på tronen. Och han som satt där liknade en ädelsten som jaspis och karneol. Och runt omkring tronen fanns en regnbåge som liknade smaragd. Runt omkring tronen stod 24 troner och på tronerna satt 24 äldste klädda i vita kläder. Och med kronor av guld på huvudet. Och från tronen kom blixtar och dån och åska. Och framför tronen brann sju facklor som i Guds sju andar. Framför tronen låg liksom ett hav av glas som av kristall. Mitt för tronen och runt omkring den stod fyra varelser som hade fullt med ögon fram till och bak till. Den första varelsen liknade ett lejon. Den andra var en ung tjur. Den tredje hade som ett ansikte som en människa. Och den fjärde liknade en flygande örn. Var och en av de fyra varelserna hade sex vingar fullt med ögon runt om och på insidan. Dag och natt säger de utan uppehåll: helig, helig, helig är Herren Gud allsmäktig, han som var och som är och som kommer.
Och när varelserna prisar och ärar och tackar honom som sitter på tronen och som lever i evigheters evighet, då faller de 24 äldste ner inför honom som sitter på tronen och tillber honom som lever i evigheters evighet. De lägger ner sina kronor inför tronen och säger: värdig är du, vår Herre och Gud, att ta emot lov och ära och makt, för du har skapat allt. Genom din vilja kom det till och blev skapat. Amen. Vi ber en bön till. Herre, hjälp oss alla att förstå hur stort det vi just läste är. Hjälp mig att tala på ett vist och klokt sätt och inte säga någonting som inte är sant. Och Herre, förbered våra hjärtan att ta emot. Så att det vi hör den här stunden inte bara blir en intressant föreläsning eller ett tal i största allmänhet, utan någonting som faktiskt skapar tro i våra hjärtan och formar oss till att bli mer lika dig. I Jesu namn. Amen. Varsågod och sitt. Texten vi just läste är en passage som jag återkommer till så ofta i olika sammanhang, både när jag predikar och när jag ber och när jag tänker och när jag funderar på Gud. Det är en så märklig syn på många sätt som Johannes får. Han får se in i himlen, men det är samtidigt en mäktig syn. Det är svårt att riktigt föreställa sig när man försöker måla upp den, vad det är Johannes ser. Men det är något mäktigt han ser. Och de av oss som har läst Jesaja bok i Gamla testamentet känner igen från Jesaja 6 att han får en liknande syn. Jesaja får också se in i Guds tronsal. Han får se Herren hög och upphöjd sittande på en tron. Och han får se märkliga himlaväsenden som tillber inför Guds tron och som ropar helig. Helig, helig. Johannes får se den här synen och känslan jag får när jag läser den här texten är att han försöker sätta ord på någonting som är väldigt svårt att sätta ord på. Han rabblar liksom upp varenda ädelsten han kan komma på. Vad kan jag möjligen likna Guds tron vid? Vad kan jag likna honom som sitter på tronen vid? Och det han kommer på, det är ädelstenar. Och så beskrivs väsenden runt omkring hans tron. Först så är det 24 troner med 24 äldste på. Och man kan ju fundera på, vad är det här för personer? Är det någon slags människor som har blivit upphöjda till den positionen? Eller är det någon slags himlaväsenden? Jag vet inte vad som är rätt svar på den frågan. Men de sitter där. Och 24 är ett så speciellt tal i Bibeln, för det representerar förmodligen på något sätt gamla förbundets 12 stammar och nya förbundets 12 apostlar. Det blir på sätt och vis helheten av Guds folk representerade inför Guds tron. Och det kan också föra tankarna till prästernas avdelningar i templet. Det fanns 24 prästavdelningar som tjänstgjorde i templet på gamla förbundets tid. Det för tankarna dit också. Här har vi också 24 äldste som tjänstgör inför Guds tron i himmelen, i hans direkta närhet. Och de tillber honom. Och Johannes beskriver också blixtar och dån och åska som kommer från tronen. Och det är någonting som gång på gång i Bibeln dyker upp när Gud gör entré. Ja, det är oväder. När Gud kliver in, då blir det oväder. På sätt och vis markerar det hur Gud är den som verkligen håller hela skapelsen i sin hand. På samma sätt som han är den som kan stilla stormen, så är han också den som styr över stormarna. Och det symboliserar på sätt och vis Guds allmakt. Och man kan jämföra det, ni som har läst berättelsen om hur Israels folk blev befriade ur slaveriet i Egypten och kommer ut till Sina i berg i öknen och ska få ta emot lagen från Gud. Då känner ni igen att det som kom från berget var blixtar och åska och dån när Gud trädde fram. Och det är det Johannes ser här. Och han ser fyra väsen som han liknar vid olika djur. Och det här kan man se i Daniels bok och i Hesekiel och också i Jesaja. Man kan se de här väsendena
som beskrivs på lite olika sätt, men kontentan är att det är de märkliga himlaväsenden som liknar jordiska djur på olika sätt. Och jag tror att poängen här är att inför Guds tron finns något som representerar hela skapelsen. De liknar landlevande djur och de liknar fåglar som flyger. De liknar till och med, en av dem liknar en människa, står det. Inför Guds tron finns det någonting som representerar hela skapelsen och tjänar och lovar Gud på ett sätt som skapelsen egentligen är tänkt att göra. Vi har den perfekta gudstjänsten så som de jordiska gudstjänsterna borde vara. Det har vi inför Guds tron. I psalm 148 står det: prisa Herren från himlen, prisa honom i höjden, prisa honom alla hans änglar, prisa honom hela hans här, prisa honom sol och måne, prisa honom alla lysande stjärnor, prisa honom ni himlars himmel och ni vatten ovan himlen. De ska prisa Herrens namn, för han befallde och de skapades. Han gav dem deras plats för alltid och för evigt. Han gav dem en lag som ingen bryter. Prisa Herren från jorden, ni havsdjur och alla djup. Eld, hagel, snö och dimma, du stormvind som utför hans befallning. Ni berg och alla höjder, ni fruktträd och alla sedrar. Ni vilda djur och all boskap. Ni kräldjur och bevingade fåglar. Ni jordens kungar och alla folk. Ni förstar och alla domare på jorden. Ni ynglingar och flickor, ni gamla och unga. Och så vidare. Poängen är att hela skapelsen borde tillbe Gud. Nu gör den inte det, men den borde göra det. Och inför Guds tron i himlen så gör den det. Inför Guds tron i himlen finns himlar och jord representerade och stämmer in i en perfekt tillbedjan, en perfekt gudstjänst inför Guds tron. Och så kommer vi till det här med lovsången. Dag och natt, står det, utan uppehåll, sjunger de här väsendena: helig, helig, helig är Herren Gud allsmäktig. Och här kommer det första jag vill skicka med dig om vad sann tillbedjan är. Sann tillbedjan är aldrig att du får för dig någonting. Det är aldrig att du hittar på någonting. Nu känner jag för att säga fina saker om Gud i största allmänhet. Utan det är någonting med den sanna tillbedjan inför Guds tron som är speciellt från all annan sång, från all annan proklamation, från allt annat vi kan säga. Och det är att det kommer från Gud och är till Gud på samma gång. Man kan säga att Gud är både källan och mottagaren av lovsången. Han är den som väcker lovsång och som tar emot lovsång. Och vi ser det för att lovsången baseras inte på någonting hos väsendena själva. Det är inte någonting hos dem själva som de lovsjunger, utan de sjunger om någonting som Gud är. Han är helig. Han är helig, helig, helig. Han är allsmäktig. De ser på Gud och upptäcker vem han är, och responsen de får är att de säger det de ser. Gud är källan och mottagaren av lovsången. Du är helig. Gud blir tillbedd för den han är. Men också, du har skapat allt, säger de sen. Gud blir tillbedd för det han har gjort. Så all tillbedjan kommer ur vem Gud är och vad Gud har gjort. Och det här är så viktigt för oss att förstå. Det är så viktigt, för det särskiljer lovsång från all annan allsång. Det är det första. Gud är källan och mottagaren. Det andra jag vill skicka med dig om lovsång, det är att lovsång handlar så mycket om tillfredsställelse. Det handlar så mycket om att bli mättad. Men att bli mättad av det som verkligen kan mätta. Att bli tillfredsställd i sitt hjärta. Men att bli det av det som verkligen tillfredsställer. Och jag har tidigare varit så förbluffad över det här. Att de här äldste kan falla ner
i evigheters evighet och tillbe Gud. Och att de här himlaväsendena och änglarna kan tillbe Gud dag och natt utan uppehåll. För det blir så märkligt från ett mänskligt perspektiv. Vi har halsar som blir hesa och går sönder. Vi har kroppar som blir trötta. Vi har tankar och hjärnor som lätt blir distraherade och uttråkade. Och då är det så svårt att föreställa sig hur någon skulle kunna tillbe Gud dag och natt utan uppehåll. Men så slog det mig för några år sedan att det måste ju vara så att de ser någonting i Gud som ingenting annat i världen kan ge. Det måste ju vara så att de upptäcker någonting i Gud som ingenting annat i världen kan erbjuda. Och så föreställer jag mig hur de ser Gud och hur de drabbas av hans helighet och hans ljuvlighet. De drabbas av att allt de behöver finns i honom. Och så kan de inte göra annat än att falla ner på sina knän inför honom och ropa helig, helig, helig. Värdig är du, Herre och Gud. Och så föreställer jag mig att de är på väg att resa sig upp igen. Och så ser de honom än en gång. Och så kan de inte göra annat än att falla ner. Och bara utbrista det de ser. Och så ska de ställa sig upp och så får de syn på honom än en gång. Och så faller de ner och kan inte göra annat än att utbrista. Du är helig, du är värdig, du är underbar, du är fantastisk. För Gud tillfredsställer dem. De finner liksom sitt hjärtas djupaste tillfredsställelse. Finner inte de i sin egen liksom, ja, i att uppfylla sina egna önskningar någon annanstans. Utan deras hjärtas djupaste tillfredsställelse finner de där. Hos Gud, inför Gud, vid hans tron, i honom. För ingenting annat i världen kan ge vad Gud kan ge. Ingen annan i universum är helig som han. Eller ljuvlig som han, eller dyrbar som han. Ingen annan kan mätta ditt hjärtas djupaste längtan som han kan. Och så böjer de sig gång på gång. Och i psalm 63 så är det som att David får se någonting av det som änglarna ser. Som att han fått smaka någonting av Gud. Någonting av det som änglarna har fått smaka när han utbrister. Gud, du är min Gud. Tidigt söker jag dig. Min själ törstar efter dig. Min kropp längtar efter dig i ett torrt och törstigt land utan vatten. Och några verser senare så utbrister han, min själ blir mättad som av feta rätter. Med jublande läppar lovsjunger min mun. Det är som att David här han har fått se någonting. Han har fått smaka någonting litet av vad änglarna ser hos Gud och i Gud. Och så utbrister han, tidigt söker jag dig. Min själ längtar efter dig i ett torrt och törstigt land. Och här kommer vi då till mitt stora problem. Och till vårt stora problem och till mänsklighetens stora problem. Och det är just att vi inte ser det i Gud. Det är just att vi inte söker det i Gud. Vi söker inte vår tillfredsställelse i honom utan i precis allt annat. I precis allt annat. Varje gång jag syndar mot Gud så är det som att jag säger Gud, du är inte nog för mig. Du kan inte tillfredsställa mig på djupet. Jag blir inte liksom accomplished. Jag vet inte vad det bästa svenska ordet är. Jag blir inte tillfredsställd, uppfylld, den bästa versionen av mig själv i dig Gud. Utan jag tänker söka det någon annanstans. Jag tänker söka det där. Jag litar mer på att min karriär kan mätta min själ. Jag litar mer på att min fru kan mätta min själ. Att mina barn eller barnbarn kommer tillfredsställa mina behov. Att människors åsikter om mig kan mätta min själ. Att uppmärksamhet, att vara omtyckt, att det kan mätta min själ. Att sex, pengar, rikedom kan mätta min själ. Att alkohol kan mätta min själ. Att en ny veranda kan mätta min själ. Att en dyrare bil kan mätta min själ. Ett finare hus. En finare titel. Jag litar mer på att allt det kan mätta min själ, Gud, än att du kan göra det. Jag
mig mitt. Och om inte det är liksom den bästa definitionen av avgudadyrkan, då vet jag inte vad som är. För det är som att det blir motsatsen till den himmelska gudstjänsten. Och Paulus beskriver i Romarbrevet 1, vers 20 framåt, så skriver han beskriver syndafallet, han beskriver människans läge, människans status kan man säga. Så här, ända från världens skapelse syns och uppfattas hans osynliga egenskaper, hans eviga makt och gudomliga natur genom de verk han har skapat. Därför är de utan ursäkt. Det är det första han säger. Vi vet att det finns en Gud. Vi vet att han har skapat allt. Rent instinktivt. Det går inte att gå ut utan att någonstans i ryggmärgen ana att det finns en skapare, att det finns en Gud och att han är den han säger att han är. Att han är helig, att han är allsmäktig. Och så fortsätter Paulus. Trots att de kände till Gud prisade de inte honom som Gud eller tackade honom, utan förblindades av sina egna falska föreställningar så att mörkret sänkte sig över deras oförståndiga hjärtan. De påstod att de var visa, men de blev dårar och bytte ut den odödliga gudens härlighet mot bilder av dödliga människor, av fåglar, fyrfota djur och kräldjur. Och så lite senare står det, de bytte ut Guds sanning mot lugnen och dyrkade och tjänade det skapade istället för skaparen. Och här har vi den direkta motsatsen till den himmelska gudstjänsten. Den himmelska gudstjänsten är, du Gud, du är helig, du är underbar, du är ljuvlig. Och i dig finner vi allt vad vårt hjärta längtar efter. I dig finner vi den djupaste tillfredsställelsen. I dig finner jag mitt sanna jag, den jag är skapad till att vara. Men den gudstjänst vi firar i våra liv är istället för att säga helig, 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 så säger jag Filip, Filip, Filip. Jag. Karriären. Mitt rykte. Och konsekvensen av det här beskriver Bibeln i Efesierbrevet 2 som att vi är döda. Om vi är skapade för tillbedjan hos Gud, inför Gud, och det är där vi är liksom som mest levande, och vi istället tillber oss själva och våra egna liv och våra egna begär, så är det som att vi är döda. Vi har inte det livet vi är skapade för. Och Paulus skriver det. Vi var döda genom våra överträdelser. Och det innebär i mötet med Gud som är livet själv är att vi förgås. Och det är också det vi ser genom Bibeln när människor möter Gud. Att de inser att här är det någonting som inte står rätt till. Här är det någonting som gör att jag inte kan gå ett steg närmare. Jag nämnde att Jesaja också får se in i Guds tronsal. Och det som händer när Jesaja ser Gud, det är att han faller ner på sina knän. Och så säger han, gå bort från mig Herre. För jag har orena läppar. Och jag kommer från ett folk med orena läppar. Och det är ett sätt att säga att jag är en syndare. Jag talar saker som inte är sant. Jag har syndat med tankar, ord och gärning inför dig. Och det är samma sak för Petrus i Lukas 5. När Jesus kommer och kallar Petrus och säger att han ska vara en lärjunge. Då faller Petrus ner inför Jesus. Och så säger han, gå bort från mig Herre. Gå bort från mig, för jag är en syndare. Och det är en naturlig reaktion. Och det är en rimlig reaktion när jag som har tillbett mig själv, när jag som är död möter honom som är värd tillbedjan och möter honom som är livet själv. Att jag faller ner och att jag utbrister, gå bort från mig. Jag förgås inför dig. Jag kommer inte kunna bestå. Jag kommer inte kunna nalkas dig. Jag kommer inte kunna komma nära dig Gud, för jag är en syndare. Jag är inte värdig. Det finns inte utrymme för mitt ego i Guds helighet. Det finns inte utrymme för något Filip, Filip, Filip i Guds helig, helig, helig. Jag förgås.
Men när Jesaja har utbrustit detta, när han har fallit ner och sagt jag förgås, vad gör Gud? Inte lämna Gud Jesaja åt sig själv. Och inte låter Gud Jesaja förgås. Nej, det står att en ängel tar sig fram till altaret. Tar ett kol från altaret. Altaret är platsen där Gud försonar människor med sig själv. Altaret är platsen där Gud tar itu med våran synd. Ängeln tar ett kol från altaret och rör vid Jesaja. Och Jesaja blir ren. Och han kan ställa sig upp och han kan utbrista, här är jag Gud, sänd mig. Den där barriären som fanns mellan Jesaja och Gud, den finns inte längre, för Gud har tagit bort den. Och på samma sätt, när Johannes ser in i himlen, så kan man säga att det finns ett kol. Det finns något och någon som tar itu med vår synd inför Gud. Strax efter att vi har läst om den här gudstjänsten, de här himlaväsendena som tillber Gud, så ser Johannes något mer. I nästa kapitel, kapitel 5, vers 2. Jag såg i mitten mellan tronen och de fyra varelserna och de äldste stod ett lamm som såg ut att ha blivit slaktat. Det här lammet då, förstår vi, är Jesus. Guds lamm som blir slaktat för oss. Och så står det sen i vers 9. De sjunger en ny sång. De här himlaväsendena som nyss har tillbett den som sitter på tronen. Sjunger nu en ny sång till lammet. Du är värdig att ta bokrullen och bryta dess sigill. För du har blivit slaktad. Och med ditt blod, det här är det viktigaste, med ditt blod har du friköpt människor åt Gud av alla stammar och språk och länder och folk. Och du har gjort dem till ett kungarike och till präster åt vår Gud. Och de ska regera på jorden. Och så fortsätter de lite senare. Lammet som blev slaktat är värdig att ta emot makten och rikedomen och visheten och kraften och äran och härligheten och lovsången. Jesus är vårt kol. Det är en mening som är märklig tagen ur sitt sammanhang. Men Jesus är det som raderar skiljemuren mellan oss och Gud. Så att vi som egentligen borde falla ner inför Gud och säga gå bort från mig. Som Petrus gjorde. Att vi faktiskt inte förgås utan kan komma nära Gud. För Gud har tagit bort vår synd på korset. När Jesus dog, när lammet blev slaktat på korset, på Golgata, så rivs skiljemuren mellan människa och Gud. All min synd, allt det som gör att jag förgås inför Gud, allt det som gör att jag inte kan komma nära honom, det har Jesus tagit. Han har tagit mitt straff och ditt straff på sig på korset. Jesus är den som tar itu med vår son, med vår synd. Han är Guds son, han tar itu med vår synd. Han är vårt kol. Och när vi förstår det, när det drabbar oss, när det kommer in i vårt hjärta, då kan vi gå från att vara som Petrus när han första gången möter Jesus i Lukas 5. Vi kan gå från att vara den Petrus som faller ner och säger gå bort från mig, till att vara en annan Petrus. I slutet av Johannes evangeliet, i kapitel 21. Efter att Jesus har dött på korset. Han har dött, han har uppstått. Han har sagt åt sina lärjungar att bege sig till Galileen och vänta på honom där. Och Petrus och hans vänner är ute och fiskar. Och så kommer Jesus gående på stranden. Och talar till dem och gör ett mirakel som jag kan predika över någon annan gång. Men det som hände den gången är att när Petrus får syn på Jesus och upptäcker att det är han, då säger han inte gå bort från mig. När han gör tvärtom, han tar på sig sitt ytterplagg och så kastar han sig i vattnet.
Han har inte tålamod att vänta på att båten ska tas i land. När han kastar sig i vattnet och simmar i land, för han måste ha Jesus. Bara några dagar tidigare så har Petrus förnekat att han ens känner Jesus. När Jesus ska dö och korsfästas. Men någonting har hänt i Petrus hjärta. Han har förstått att han kan inte säga gå bort från mig till Jesus. För Jesus går inte bort. Han har förstått att han behöver Jesus. Han har förstått något av det där som kung David förstod. Min kropp och min själ längtar efter dig. Han har förstått, han har sett något av det där som änglarna inför Guds tron ser. Att i Jesus finns någonting som ingenting annat i världen kan ge mig. Och jag måste ha honom. Och så kastar han sig i vattnet och simmar i land för att få Jesus. Gå bort från mig har blivit, gå aldrig bort från mig. Gå bort från mig, jag är en syndare, har blivit, jag måste ha dig för jag är en syndare. Petrus har förstått på något sätt att Jesus är den som har tagit bort hans synd. Han har nog inte förstått helt allt vad det innebär, men han har förstått åtminstone så mycket att jag måste ha Jesus. En vän till mig skrev en gång, jag minns inte i vilket sammanhang. Han skrev, Jesus Kristus är inte bara frälsaren som förmår att förlåta och förvandla oss. Han är det, men han är inte bara det. Han är inte endast Herren som kräver lydnad av oss. Han är också pärlan i åkern. Den dyrbaraste, den mest värdefulla, oskattbara skatten som finns att få tag på. Och därför skriver Paulus i Filipperbrevet 3:8. Jag räknar allt som förlust. Jag har funnit det som är långt mer värt, kunskapen om Kristus Jesus, min Herre. För hans skull har jag förlorat allt och räknar det som skräp för att vinna Kristus. Den kristne tar emot Kristus, inte bara som sin Herre och frälsare, utan också som sin skatt. Ja, Kristus räddar. Ja, Kristus härskar. Men mer än så, han glänser, han lyser, han skiner, han strålar, han bländar. Han är inte bara mäktig bortom ord, han är också magnifik bortom ord. Han är inte bara mer auktoritativ än någon annan. Han är också mer attraktiv än någon annan. Han är inte bara en ärorik kung utan en älskvärd kung. Han gör mer än att förlåta synder och förvandla syndare. Han tillfredsställer våra själar. Han är utstrålningen av Guds härlighet och hans väsens avbild. Som det står i Hebreerbrevet 1, vers 3. Och 10 000 evigheter i himlen är otillräckliga för att greppa hans skönhet och prakt. Sådan är Jesus Kristus. Och det är därför vi lovsjunger. Det är därför vi samlas söndag efter söndag efter söndag och höjer våra röster inför Gud. Det är därför vi sjunger heliga är du Gud. Värdig är du Gud. För att vi har fått upptäcka att Jesus Kristus är underbar. Vi har fått upptäcka hans nåd. Att vi som egentligen är ovärda. Vi som lämnade åt oss själva är döda genom våra synder. Att vi har blivit räddade på grund av det Jesus gjorde på korset. Att skiljemuren mellan oss och Gud är borttagen. Så att vi kan komma hela vägen fram till Gud. Och upptäcka något av det där som änglarna har upptäckt. Att Gud är fantastisk. Att han är ljuvlig. Och att ingenting annat i universum, ingenting annat i skapelsen kan jämföras med honom. Ingenting annat i skapelsen kan mätta våra själar som Gud. Inte din karriär, inte dina pengar, inte ditt äktenskap eller dina barn eller vad andra människor tycker om dig. Ingenting sånt, bara Gud. Bara Gud kan verkligen mätta det som finns djupast i ditt hjärta. Därför tillber vi.
Därför lovsjunger vi. Så när vi nu ska ta en stund och vara i lovsång och tillbedjan, sjung för full hals. Det är många som kanske sitter och tänker att jag sjunger inte så vackert. Det spelar ingen roll. Ljudet av mina barns röster är det vackraste ljudet som finns. Jag vet inget vackrare ljud. Jag skulle kunna bli döv om jag så bara fick höra mina barns röster. Jag tror att Gud tycker att din röst är vacker oavsett om du sjunger bra eller inte. För hans kärlek är större än min kärlek. Så sjung för full hals. Sjung för att han är värd det. Sjung för att det finns någonting i honom som du upptäckt att du behöver. För att hans ande har varit här just den här stunden och gjort någonting i ditt hjärta. Och överbevisat dig om att jag behöver verkligen Gud. Jag klarar mig inte själv. Den heliga ande har överbevisat dig om att inget av det där andra är värt lika mycket som Gud. Sjung därför. För Gud är helig. Och under det att vi sjunger så kommer det finnas förebedjare framme i sidosalen. Så ta den möjligheten också. Du har säkert behov. Alla här inne har behov. Ingen här inne har ett perfekt liv. Jag lovar dig. Och som jag sa igår kväll, att om någon sitter här och tror att ditt liv är perfekt, så är det kanske du som behöver förbön mest. Ta den möjligheten. Det är ingen som kommer titta snett på dig för att du går fram och behöver hjälp och be för någonting. Det är ingen som kommer se ner på dig. Vi har alla behov. Och är det så att du inte vet vad du har för behov, så kanske du åtminstone vill bli välsignad. Och då vill förebedjaren bara välsigna dig. Styrka dig inför veckan som kommer. Ta den möjligheten.